Jaha, välkomna nu till föreläsningen i programmering grundkurs. Det vi ska göra idag är att vi ska fortsätta med loopar som vi hade börjat med förra gången. Och innan vi gör det ska jag påminna om att vi har den här veckan så är det föreläsning imorgon om jag inte tar det. Torsdag. Okej, men ni har schema så att ni vet hur. För att det var ju som var inställd förra veckan. Det vi hade hunnit fram till, vi hade tittat på olika typer av loopar. Vi hade tittat på while-loopar, vi hade tittat på do-while och vi hade tittat på for-loopar. Och vi skulle göra ett litet experiment eller ett exempel här. Ni ska skriva ut på skärmen eller i fönstret där utmatningen kommer, alltså på standardutmatningen. Så ska vi skriva ut först en rad med 10 stycken, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 asterisker. Och sen ska vi ha en till, och en till, och en till, och en till. Likadana rader, så att det blir en liten fyrkant på det här. Med 5 × 10 stjärnor. Och hur gör man det? Ja, man kan ju göra det med en enda stor printer får man in, eller 5 stycken printer efter varandra. Men det vi ska göra är att skriva ut en stjärna i taget. En stjärna och så en till och så en till. Hela vägen tills vi har 10. Sen ny rad och sen göra samma sak. Ja, så 10 gånger ska vi skriva ut en stjärna. Följt av ett nyradstecken. Så att vi börjar på ny rad. Och detta ska vi sedan upprepa 5 gånger. Och går att göra med olika typer av loopar, men det vanliga när man ska göra någonting ett visst antal gånger och vet innan loopen startar hur många gånger det ska göras. Det vanliga är att man använder for-loopar, för att då får man lite hjälp med att placera ut saker. Uppräkning, bilder och sånt. Och om jag börjar med det här med att skriva ut de 10 stjärnorna. Nu ska jag skriva hela mitt program här, men jag kommer att börja någonstans i mitten, så blir det lite saker ovanför och lite saker under. Här skriver jag for. Och for-loopen, ja, vi kommer ihåg från loop att vi behöver någon loop-variabel som håller reda på hur många varv vi har köpt. Och då skulle jag kunna kalla den antal stjärnor hittills utskrivna på denna rad. Det skulle vara ett begrepp, men det blir lite långt. Så det skulle kunna kalla den i, men då kommer jag ha en loop till. Vad ska jag kalla upp varje ord där? J, ja. Så låt mig säga så här, ja, vi kallar den för K. K som i kolumn. Vi börjar i kolumn, vi kan kalla den 0, 1, 2 och så vidare till 9. Orsaken till att jag börjar på 1 är att loopar brukar normalt att börja på 0. Det är en sån här konvention som man har i sig. Och sen när vi jobbar med rejer så är det praktiskt att börja på 1. Då börjar indexen. Men jag ska alltså använda K som loopvariant. Får K är lika med 0. Och sen behöver vi, förutom ett startvärde på K, behöver vi ett villkor. Det är det som kommer som nästa grej i loophuvudet här. Och hur ska villkoret se ut? Det ska vara någonting med K, men hur ska villkoret se ut? Hur länge liksom ska vi fortsätta köra den här loopen? Så länge som, vad sa du? Mindre tid. Man kan skriva sådär, mindre än eller lika med 9. Men även om det här funkar så är det lite dumt, för att det känns ju som att det borde stå 10, för vi ska köra 10 varv. Så att det man brukar skriva i C, det är inte mindre än eller lika med 9, utan det är mindre än 10.
Och en van C-programmerare ser direkt att ja, den här loopen ska vi köra 10 var. Vi behöver en grej till. Vi behöver den här uppräkningen med 1 efter varje. Och det kan man skriva som plus plus K på slutet. K plus plus skulle funka lika bra. För ni kommer ihåg att både plus plus K och K plus plus räknar upp K med 1. I det här fallet skulle jag ligga i. Sen ska vi skriva ut en stjärna i den här loopen. Det vi ska göra 10 gånger nu, ja, det är att skriva ut en stjärna. Och då kan vi använda antingen printf eller putshop. Skriver man printf, ja, då kommer ni ihåg att printf tar en sträng som argument. Så det ska vara dubbelfluttad. Men om vi använder putshop, så är det så att putchar tar ett tecken som har blivit. Och då ska det vara enkelfnuttan. Och det är olika saker. En sträng med ett tecken lagras annorlunda internt än ett infyllt tecken. Ja, så där ska man förstås inte göra som det står nu. För då blir det ju 20 stjärnor vi skriver ut. Så att vi får stryka en. Och jag personligen skulle kanske välja att stryka printf bara för att, ja, skriver man ut ett enda tecken så känns det som att putchar kanske är mer naturligt. Men det är bara en typ och smaksak. Så, nu har vi skrivit ut 10 stjärnor. Och det där ska vi då göra 5 gånger. Det vill säga, den här grejen här ska göras 5 gånger. Ja, då blir det ju en loop. Och då kan jag ha en forloop till utanför. Och nu får jag inte göra så att jag använder K som loopvariabel en gång till. För då kommer det att kaosa ihop sig här att jag använder samma variabel, samma lilla låda för att räkna 2 helt olika saker samtidigt. Utan jag får kalla det något annat. Och antal hittills utskrivna rader skulle funka. Kurt skulle också funka, även om det inte är så begripligt på den tiden. Men eftersom jag kallade kolumnvariabel här för K, så låt oss välja inte K utan R som rad. Ja, vi gör det 5 gånger. Får R lika med 0? Så länge som R är mindre än 5. Och sen plus plus. Och sen sätter jag en klammer där. Klammer där. Blir det bra? Nej, det var glömt. Ja, den här skriver ju 10 stjärnor. Och sen skriver jag 10 stjärnor till och 10 stjärnor till. Så vi får 50 stjärnor efter varandra. Så att jag måste ha ett radbyte här. Och även där kan jag använda putcharna. För att skriva ut ett ensamt tecken och bakåtsträck en, ja, det är ju ett ensamt enda tecken. Att det står bakåtsträck en är det sättet som man skriver rådsfastecknet till. Och hade man velat nu så kunde man ha skippat de här fiskmålsparenteserna, den och den, så länge som det bara är en programsats där. Och kom ihåg det här med indentering, att man skjuter in de som är på samma logiska nivå. Då ser man att ja, det här ser man direkt är innehållet i den där. Det där är innehållet i den där. Då blir det lättare att se vad programmet gör. Både när man sedan läser det och medan man håller på och jobbar med. Och innan vi är nöjda så kan vi ju göra ett fullständigt program av det. Det vill säga, jag skriver brädvård include sd9.h. Jag skriver int main
Void, för ni kommer ihåg att vi ska baka in alltihop i en funktion som heter name. Det är den som startar alltihopa. Och sen behöver jag ett par variabler här av typen int, nämligen r och k på det här viset. Och har jag lite modernare C-dialekt än vad vi förstår, så kan jag skriva int där och där. Så definierar jag, så jag skapar variablerna direkt i forsatsen här, så slipper jag ha den där extra ramen där uppe. Men det funkar som sagt inte i Visual Studio. Och så return roll på slutet, för att main ska ju returnera ett heltal. Och sen slut på hela main-funktionen. Och även här så inventerar vi så att man ser vad som hör till main-funktionerna. Så, klart. Och jag kan visa samma program på overheadbilden här. Vad är det som skiljer här jämfört med tidigare? Jo, det är egentligen att istället för R och K så har jag talat om radnummer och kolumnnummer. Och sen ja, använder jag printet istället för portkör. Plus att jag har inkluderat std.h så att jag kan skriva return exit success istället för return noll. Om man tycker det är lite tydligare. Ja, och man jämför de här, vilket är bäst? Förvana programmerare. Jag håller väl med om det. Möjligen skulle man kunna säga att för, om man är ovan vid C-programmering och inte ser nästlade forloopar på det här viset första gången, så kanske man vill ha långa och tydliga namn, och då kanske den här varianten är bättre. Men vilken van C-programmerare som helst skulle man ha gjort på det här viset med en bokstavsnamn. Visserligen är det bra om namn är tydliga och innehåller information om vad man skriver, radnummer till exempel. Men i en liten enkel loop på det här viset så har man ofta en bokstavsnamn. Beroende lite på vad det är för någonting man räknar. Till exempel är det domare i simhopp, bara som ett exempel, så kanske man vill tala om domarnummer istället för variabeln i. Jag nämnde ju att det här var det vi kallar nästade loopar, en loop inuti en annan. Och det är inget konstigt med det. Man kan ha en loop inuti en loop inuti en loop. Hur många nivåer man vill. Bara man inte gör något dumt och använder samma loopar över till alla. För att då blir det fördelat. Några frågor på det? Då ska vi gå vidare, om ingen frågar något, och göra ett gissaspel. Och om vi ska ha ett exempel på hur det ska se ut när vi kör det här spelet. Så börja spelet med att fråga efter ett minsta tillåtet tal. Låt oss säga att jag säger 100. Och sen ska jag fråga efter ett största tillåtet tal. Och så skriver jag 100. Och jag tar den röda pennan nu för att markera här det som är användarens inval. Och Max, hon har blivit ingen kul att gissa spel om bänken, både Max och min. Då kan man bara gissa på 100. Så jag säger 200. Och sen ska då spelet fråga vad man gissar. För att
Tanken är då att spelet slumpar fram ett tal. Mellan 100 och 200. Och så ska man då gissa. Och låt oss säga att jag börjar med att vad är bäst att gissa nu? 105 måste alltid vinna. Precis. Jag gissar på 150. Och då säger programmet för lite. Och sen får man möjlighet att gissa igen. Och låt oss säga att jag gissar på 300. För jag kommer inte ihåg att jag just skrev att 200 är max. Och då ska programmet säga inte tillåtet. Och så får man gissa på nytt. Och så håller det på så. Hela tiden får man gissa ett tal och programmet svarar antingen inte tillåtet, för lite eller för stort. Ända tills man gissar rätt. Jag gissar på 173 säger vi. Och då säger programmet rätt. Jag börjar med att sudda ut det gamla. Ja, hur ska man då göra detta spel? Ja, om vi börjar med att skriva pseudokod här. För att försöka få lite styrsel på vad vi ska göra för något. Så det första vi ska göra är att läsa in de här gränserna. När vi har gjort det så ska vi slumpa fram ett tal. Eller inte vi, utan programmet ska slumpa fram ett tal. Vi ska skriva programkod som slumpar fram ett tal. Slumpa ett tal. Och sen steg tre. Nu kommer en loop här. Vi ska loopa ända tills användaren gissat rätt. Så länge användaren inte gissat rätt så ska vi göra, ja ska vi göra, vi ska börja med att låta användaren gissa. Ja, låt användaren gissa och B. Vi ska skriva ut antingen otillåtet, för litet, eller för stort, eller rätt. Så kolla och skriv ut om det var, vad sa vi, otillåtet, för lite, för stort, eller rätt. Så. Det är våran servokod. Och sen när man har servokod så kan man använda sig av det vi kallar stegvis förfining. Till exempel läs in gränser. Ja, det kan vi förfina till läs in min och läs in max. Och sen kan man ta läs in min, förfina det till skriv ut en stegtext, minkolon, läs in ett tal. Men det gör vi inte nu, utan vi utgår direkt från den här pseudokoden och så försöker vi skriva programkod direkt. Det kanske kan vara lite jobbigt, men för en lite vanare C-programmerare så är det här gott och väl vad man behöver. Men när ni själva jobbar, om ni vill jobba med pseudokod så är det helt okej att jobba i många steg tills man har förfinat den här beskrivningen så långt att det egentligen är, man egentligen har kommit fram till programkoden. Ja, jag börjar att skriva programmet och jag börjar med SDDIO och sen inkluderar jag SDDLib.com också. För jag råkar veta att funktionen för att slumpa fram ett tal, den ligger deklarerad i SDDLib.com.
Jag lägger in den direkt redan nu. Och sen skulle man ju kunna, om man ville, dela upp programmet i flera funktioner, men det gör jag inte, utan vi skriver alltihopa in i main-funktionen. Och vad är det jag behöver nu? Jo, jag ska läsa in där ett min. Det första var att skriva ut ledtexten. Printf min kolon. Så. Och så, hur läser man in ett tal? Scanf, precis. Fast jag behöver göra en sak. Innan jag skriver scanf behöver jag göra en sak. Jag måste deklarera fem variabler. För du har ingen variabel. Men jag gör så här, jag skriver int min. Jag kallar variabeln min. Och så sa jag aldrig det uttryckligen att det bara är heltal vi jobbar med. Men vi antar att det är heltal för att det blir så jobbigt om man ska gissa på 173,0456. Och så var det där med Bill Gates igen, att han inte har fixat en modern C-dialekt. Så i Visual Studio så måste vi flytta alla variablerna till början av funktionen. Men det bryr jag mig inte om nu, utan du skriver dem bara allt eftersom jag behöver. Ja, då ska vi läsa in. Så jag skriver scanf. Och hur skrev man? Hur läser man in ett heltal? Procent D, precis. Och för att repetera ännu lite mer, vad är det för fel på den där orden? Ja, jag måste skicka en pekare till variabeln min så att scanf har en pekare dit där den ska lägga resultatet. Så jag sätter ett oktecken framför min på det viset. Och sen gör vi samma sak med max. Jag upprepar egentligen precis samma kod, men det står max överallt istället för min. Nu skulle det kanske vara bra att lägga in en koll här, att max och min är vettiga så att man inte matar in 200 som minvärde och 100 som maxvärde. För då blir det så konstigt alltid. Så att vi kan lägga in en koll. Att om det här inte är tillåtet. Man skulle kunna göra en loop så att jag håller på och läser in nya min och max ända tills vi har ett vettigt resultat. Men nu gör jag lite annorlunda. Jag gör så här att jag säger, ja, om det är konstigt där, om min är större än max, då avbryter vi programmet med ett felmeddelande. Så jag gör så här, jag skriver printf, fel. Det där är egentligen ingen bra felmeddelande, utan man borde ha ett informativt felmeddelande som talar om vad som är fel. Och inte bara att programmet skriker fel och sen avslutas. Sen lägger jag på ett anrop till funktionen exit. Den kan man använda sig av för att avsluta programmet. Det funkar precis som om man hade returnerat från main på slutet. Men vi kan göra det mitt i. Och då skriver jag exit och jag skickar med det argument som jag skulle ha returnerat från main.
Vi har ju använt noll och exit success som betyder samma sak. Men så finns det en exit failure som jag inte vet om jag har sett förut. Som betyder att det här gick ju inte bra. Och det som återstår att göra det är det här villkoret. När ska vi avsluta programmet med ett felmeddelande? Vad ska jag skriva? Om min är större än max. Och vad händer om de är lika? Vi matar in 7 eller 7. Då är det en spelare som inte tycker om att förlora i tanken. Då är det en spelare som inte tycker om att förlora. Kan bara finnas ett svar att gissa på? Ja, då kan man ju bara gissa på 7. Så att vi kan ju tillåta. Det blir inget roligt spel, men det blir lätt. Alternativt kunde man ju här, istället för min är större än max, ha sagt så här att ja, det vi vill ha är att min ska vara mindre än eller lika med max. Det är det vi vill ha. Så att om det inte är så, det vill säga icke min är mindre än eller lika med max. Ja, i så fall så ska det avsluta. Sådär. Men det beror ju på vad man tycker är tydligast. Jag skulle väl rösta på den här kanske, men i en del andra sammanhang vill man kanske göra sådär. Ja. Då har vi gjort läs in gränser här. Nu ska vi slumpa fram ett tal. Och det blir lite krångligt nu, för nu måste vi slumpa fram ett tal mellan 100 och 200. Och det allra första jag vill ha, det är kanske en variabel. Int. Talet. Och då finns det en funktion som heter rand. Om jag lämnar lite plats och så skriver jag talet är lika med. Då har vi två stycken problem. Ja, det kommer att funka. Rand slumpar fram ett tal och så lägger vi det i variabeln talet. Men för det första, rand slumpar fram, rand står det för vän, alltså slumpmässigt. Den slumpar fram ett tal mellan 0 och någonting stort. 100 miljoner eller sånt. Så man får ett slumpmässigt heltal mellan 0 och någonting. Det är det första problemet. Det blir alltså inte mellan min och max. Det andra problemet är att datorn har normalt inga riktiga slumptal. Utan vad datorn har är det vi kallar pseudoslumptal. Man använder en matematisk formel för att räkna ut nästa tal. Och det blir samma slumptalsekvens varje gång man startar programmet. Så varje gång jag startar programmet så kommer man slumpa fram samma tal. 75 eller vad det kan bli. Vilket också är lite tråkigt. Så det där måste vi fixa. Till att börja med ska vi fixa problemet med att det blir samma tal hela tiden. Och det gör man genom att ge ett frö till slumptalsgeneratorn. Det finns en funktion som heter S-land. Och den skickar man ett slumptalsfrö till. Som så att säga ger ett nytt startvärde till den här slumpsekvensen av pseudoslumptal. Och om jag försöker göra till exempel S-land 77 så här. Ja, då får jag samma problem igen. Det blir samma startvärde varje gång jag kör programmet. Alltså samma slumptal som slumpas fram varje gång. Så då får jag försöka hitta på någon sorts lite slumpaktig sak. Kör man Linux så finns det en funktion i operativsystemet som försöker hitta på ett någorlunda slumpmässigt tal. Den tittar på vilka paket som kommer att åka med på nätverket just nu. Om man har rört på
musen på datorn, om man har tryckt på tangenterna, hur fort exakt man tryckte. Så det blir ganska slumpmässigt. Men om vi ska hålla oss till standardsikt, så det man brukar göra, det är att jag anropar funktionen time. Och vad då funktionen time? Jo, den ger tiden. Mätt i sekunder från 1970, så att det blir ett ganska stort tal där. Och så använder vi aktuell tid, alltså som frö till slumpbasgeneratorn. Och då blir det ju olika varje gång man startar programmet. I alla fall om man inte startar det allt för fort. Det är inte det vi skulle kunna kalla kryptografisk kvalitet på den slumpen. För att om jag ska generera kryptonycklar, göra lottodragningar eller något sånt, då vet jag ungefär när programmet kommer att köras. Om man kör det i tv klockan 7 varje fredag för att dra lottonummer. Och i så fall kan jag prova med några lämpliga värden runt den aktuella tiden, och då har jag det resultat som kommer att bli. Men för det här lilla spelet kan det bli. Jag anropar time, då ska jag kolla hur jag ska göra det. Sådär, det vill säga om vi börjar med att titta på time-anropet här. Null är lite speciellt, det är en pekare som säger att den pekar inte på något, och orsaken till det är att om jag skickar med en pekare till time så kommer time att lägga resultatet på den plats som pekaren anger. Men det är jag inte intresserad av just nu, utan det enda jag vill att time-funktionen ska returnera ett värde som jag sen kan skicka vidare till SRAM. Så, då gör jag det. Och får alltså aktuell tid, skickar den till SRAM och får ett sådär slumpmässigt värde. Så att när jag startar min framslumpning här, då får jag ett sådär slumpmässigt tal och börja. Och då ska jag lägga till en sak till i början här, nämligen time.h. För att time-funktionen, den ligger inte i STDV utan i en speciell h-fil som heter time.h. Men vi har fortfarande problem med att vi inte får ett värde mellan min och max. Och det måste vi fixa. Så nu ska vi ordna till en formel här som ger oss ett tal mellan min och max. Och då tänker jag någonting i den här stilen. Att ja, här har jag en tallinje. Här har jag min och här har jag max. Jag vill slumpa fram ett tal någonstans mellan där, inklusive ändpunkten. Om vi börjar med hur många olika värden finns det som det kan bli. Max minus min. Får du med? Låt oss ta ett exempel. Min är lika med 3. Max är lika med 6. 3, 4, 5, 6. Hur många blir det? 9. Hur många värden finns det att välja på? 4. 4, precis. Och max minus min, vad blir det? 3. Så att vi behöver plus 1 om vi ska ange hur många värden det fanns. Det där är ett typiskt fel som man ofta gör när man programmerar. Det blir fel med ett. Att, till exempel ska jag bygga ett staket med en meter mellan stängselstolparna så att jag kan spika fast sådana här tvärgrejer, vad det heter. Och så vill jag ha ett 10 meter långt staket. Hur många stängselstolpar behöver jag? 11. 11, precis. Det är samma sak här. Så att antalet värden är max minus min plus 1. Om jag då tar mitt slumpmässiga ganska stora heltal mellan 0 och en massa miljoner. Och så använder jag en moduloperator.
till exempel modul 4 i det här fallet här uppe. Ja, vad är det för resultat jag får om jag tar ett tal vilket som helst, modul 4? Vad kan det bli? Vad blir detta? Om det här är 4. Vad som helst modul 4, vad kan det bli? 0, 1, 2, 3. 0, 1, 2 eller 3, precis. Det är ju det som moduloperatorn gör. Och sen, om jag vill stoppa in mitt slumptal någonstans i det här intervallet, vad ska jag göra då? Ja, jag lägger på min. Här, min plus. Så att istället för talet är lika med rand, så skriver jag talet är lika med min plus rand modul max minus min plus 1. Så. Då slumpar jag. Då har vi kommit fram till våran loop här. Så länge användaren inte gissar rätt. Jag får sudda ut det här staketet. Ja, för att kunna se om användaren har gissat rätt. Jag behöver en variabel att lägga en gissning i. Eller jag måste ju läsa in en gissning från användaren. Så jag behöver en variabel. Och jag behöver en variabel, jag behöver inte en, två, tre. Eller så. För att det här är ju en loop som gör samma sak flera gånger. Jag läser in till samma variabel. Så låt oss kalla variabeln för gissning. Och den är jag typen int. While. Så länge användaren inte gissat rätt. Så länge som gissningen är skild från talet. Eller hur? While gissning är skild från talet. Så ska vi göra någonting. Vad är det första vi ska göra? Jo, det första vi ska göra är att låta användaren gissa. Ja, vi gör det. Och att låta användaren gissa går ut på att först skriva ut ledtexten gissa och sen läsa ut. Så gör vi. Printf, gissa, och sen scanf, procent d, och tecken gissning. Ja, det är ju samma typ av inläsning som vi gjorde alldeles nyss. Så vi läser in ett tag. Och sen då? Jo, vi ska kolla. Och skriva ut om talet var otillåtet, för litet, för stort eller rätt. Så enligt det här så ska vi börja med att kolla om det är otillåtet. Nu kanske jag var lite för snäll och la otillåtet först. För varför ska vi börja med att kolla om det är otillåtet? Varför ska vi inte till exempel börja med att kolla om talet är för litet? Alltså, om jag får börja skriva lite kod här som vi kommer att se fel. If gissning är mindre än talet. Varför börjar jag inte med det? Och sen skriver du ut för lite om det var mindre än talet. Det kan vara mindre än min också. Ja, det kan vara mindre än min. Om jag i det här fallet matar in minus 1000. Ja, det är för lite det.
Men jag ska börja med att kolla om det är din dynamit, för att det är det som jag vill skriva ut i det fallet. Så bort med den där. Och låt oss kombinera ihop mindre än min och större än max. Det vill säga, om det är utanför intervallet. If. Och sen sparar jag villkoret här. Det ska vi göra strax. Printf. Skriva inte tillåtet. If. Ja, hur ska villkoret se ut? Om gissningen är mindre än mindre eller gissningen är större än max. Alltså, gissningen är mindre än min? Eller större än max. Gissningen är större än max. Ja, det stämmer. För om man hade skrivit och, då hade det blivit fel. Och ni som var på datafasföreläsningen alldeles nyss, ni har sett precis det här. Visserligen är det så att jag vill skriva ut felberedandet om gissningen är mindre än min, och jag vill skriva ut felberedandet om gissningen är större än max. Men hade jag skrivit och här, som vi ser då skrivs med den här och-operatorn. Ja, då hade jag ju sagt att gissningen ska vara mindre än min, mindre än 3. Och den ska samtidigt vara större än max, större än 6. Det går ju inte. Utan istället ska man tänka logik, man ska tänka ja, om gissningen är mindre än min. Eller om den är större än max. Ja. Så att vi ska inte använda logiskt och, bort med den, utan vi ska använda logiskt eller. Det som vi ser skrivs med två stycken sådana här streck som sitter någonstans här långt ner till vänster på tangentbordet. Okej? Okay. Då skriver jag lite här. Om gissning är mindre än min eller gissning är större än max. Så. Nästa sak jag ska kolla det är om det är för litet. Så då gör jag det. If om gissningen är mindre än vad då för något? Talet, ja precis. Då har man ju gissat på något som var för litet. Så då skriver jag ut printf för litet. Ett för litet tal. Och sen lägger jag på ett avslutningstecken på slutet så att vi får en ny rad här. Så. Kommer det här funka? Det funkar inte. Ni får fundera på rasten, eller över rasten nu, ni som inte har insett vad problemet är. Varför kommer det här bli fel? Hur kommer det bli fel? Okej, rasten.